Det är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Miljöpartiets ålderman Per Bolund besökte idag Kongos inre träskmarker på sin trehjulingsturné för klimatet. Bolund slukades vid ankomsten av en 10 meter lång pytonorm. Men med sin pålitliga scoutfällkniv lyckades han göra hål i ormen så att han kunde sticka ut armar och ben. Och sen kunde han fortsätta trampa. Till veckans valfläsk säger han, jag citerar: "Jag är som klimatets svar på MacGyver. Jag hittar alltid en lösning." Slut citat. Okej, jag tänkte det. Ja, ingenting förvånar längre. Tack. Vi går vidare. Statsminister Magdalena Andersson säger nu efter de senaste dagarnas stök mellan grupperingar runt om i landet, där många skjutits ihjäl av pistolliknande föremål, att det är dags för regeringen att ändra strategi när det gäller brottsbekämpningen. I ett uttalande säger Andersson: "Vi i regeringen har inte bara varit naiva, vi har varit helt dumma i huvudet. Och nu är det dags att gå in med militär i alla svenska problemområden och bara rensa. Gå från hus till hus med eldkastare och en gång för alla utrota alla kriminella drägg." I en kommentar till uttalandet säger Miljöpartiets Märta Stenevi att hon är besviken på den hårda tonen i Anderssons uttalande, men att hon, efter att ha blivit rånad i hemmet för andra gången på kort tid, håller med. Jag citerar: "Vi har nått en gräns när även vita, medelålders akademikerkvinnor som kör elbil och sopsorterar drabbas av kriminalitet. Måste något göras." Slut citat. Efter kritik om för låga ansökningssiffror på polisutbildningarna säger justitieminister Morgan Johansson att han kan tänka sig att sänka antagningskraven ytterligare, inte minst när det gäller språkkunskaperna hos polisaspiranter. Johansson pekar på ett experiment i Malmö där man låtit både IS-återvändare och dömda brottslingar söka till den lokala polisutbildningen. På frågan om det inte finns en risk med att låta kriminella inneha vapen lagligt säger Johansson till veckans valfläsk: "Vi har passerat gränsen för hur kräsna vi kan tillåta oss att vara. Det brinner i knutarna nu om vi ska ha en rimlig chans att hinna knäcka gängen innan 2042. Och så sporten. Den sista svenske bandyspelaren Haldo Jansson går nu i pension. Och i och med det läggs hela bandyligan ner nästa år. I veckans valfläsk säger Haldo att han är besviken över att bandyn inte lyckades överleva i konkurrensen med tv-spel, TikTok-dansande och förnedringsrån av jämnåriga. Jag citerar: "Det var kul så länge det varade." Slut citat. Riksidrottsförbundet planerar att hålla en minnesstund för sporten i november 2023. Ni som vill medverka på den får bege er till gamla idrottsplatsen i Ljusdal och ta på er extra raggsockor och fodrad öronlappsmössa. Gravljus och varm glögg kommer att kunna köpas till självkostnadspris vid entrén. Och så slutligen vädret. Det blir ett milt och underbart sommarväder hela veckan. Inte en skogsbrand så långt ögat når, vilket kan leda till att Miljöpartiet åker ur riksdagen efter valet i september och vi får en högerkonservativ, brunblå, nationalistisk naziregering som så fort de har gripit makten kommer att börja utvisa invandrare och bygga koncentrationsläger. Så passa på och njut medan ni kan, för snart blir det andra bullar, hårda bandage, gråt och tandagnisslan och ett långt och blodigt inbördeskrig. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka, samma tid. Tack för mig.